Var pressen, var tung. Bra Tommy! Crossfacer on, och tar du ryggen? Va? Crossface! På Matta Hetscher, vårdmatch nummer 109. Blåhörna har Emil Weissner från Frontier MMA. Rödhörna har Daniel Vatti från Fightzone Stockholm. Det är alltså första semifinalen i minus 61 kilo här. Men du, jag orkar inte krångla mig tillbaka upp dit. Vi kanske kan sätta oss längre ner någonstans bara. Ja, men vi kan ju flytta ner det kanske. Jag får hålla lite samma. Så behöver inte jag också krångla mig. Kom igen, sista.